Hej! Hej! Adam Werner. Helene Pettersson, hej. Vad står AMF? Vad står AMF? Vi står stark mitt i samhället. Vi jobbar med folkbildning. De frågorna som vi kanske fokuserar på här på partikongressen. Det handlar om vuxenutbildning väldigt mycket. Om att ge alla möjlighet att få läsa upp utbildning, att få lära sig det som man kanske har missat i skolan, men också att få lära sig att vara människa. Så det här som ligger utanför vanliga skolsystemet, alltifrån att bli kulturskapande, att vara med och delta i samhället. Om vi ska ta, vad gör ABF för barns bästa? Barns bästa, så vi har en hel del barnverksamhet. Vi jobbar tillsammans med Unga Örnar också på många ställen i landet med gemensamma aktiviteter, projekt och sådär. Bland annat där jag kommer från Umeå och bor i Umeå, och där har vi tillsammans med Unga Örnar ett stort läxläsningsprojekt som är jättepopulärt och jättebra. Så vårt mål är precis för er, att alla barn ska ha en plats i samhället och få vara med och påverka och tycka till och bli egna starka individer i samhället. ABF, har ni internationellt arbete för barn också? Vi har internationella projekt, har vi. De är inte kanske så specifikt riktade mot barn, men de är ju inriktade mot barnens föräldrar i länder där det är riktigt, riktigt jobbigt. Och där man behöver jobba med demokratifrågor och så. Så att få föräldrarna att engagera sig och lära sig föreningslivet, bli aktiva i både partier och utbildning, det gynnar ju också barnen såklart. Tack så mycket. Tack så mycket.